Marcus Schenkenbergs barnlycka med 20 år yngre kvinnan växer så det knakar. Det har gått 2 år sedan Marcus Schenkenberg och Jessica Bäckman blev föräldrar till sonen Colin. Nu berättar Jessica om barnlyckan. Colin växer så det knakar. Han är en kärleksfull bussunge som gillar när det händer saker, skriver hon till Hänt. Det var i maj 2022 som Marcus Schenkenberg, 55, blev pappa till lilla sonen Colin tillsammans med Jessica Bäckman, 35. Jessica har precis som Marcus också levt i offentlighetens ljus. Många känner nog igen henne från bland annat Sveriges värsta bilförare och Baren. Marcus och Jessica träffades via sociala medier för 8 år sedan och dejtade då under en hel sommar. Men strax därefter blev Jessica tillsammans med en kille i sin hemstad, vilket gjorde att hon och Marcus tappade kontakten. Men nu har de alltså ett barn ihop och det verkar minst sagt som att Marcus trivs i papparollen. Marcus Schenkenberg visar upp lyckan med sonen. På Instagram visar han nu upp massa bilder på Colin och alla roliga äventyr de hittar på tillsammans. My little boy Colin and mamma Jessica, skriver Marcus till nya bilder på Colin och Jessica. När Hänt når Jessica berättar hon om upplägget med sonen. Colin växer så det knakar. Han är en kärleksfull bussunge som gillar när det händer saker. Bilar och motorer är nog det bästa enligt honom själv. Colin bor hos mig på heltid. Marcus är här och träffar Colin och senast i helgen var jag och Colin upp i STHLM hos Marcus, skriver hon till Hänt. Marcus Schenkenbergs relation till sonens mamma. Till en början trodde nog många att Marcus och Jessica var ett kärlekspar, men det är de inte, utan de lever separat. Men de är väldigt goda vänner och att behålla barnet var trots allt ganska självklart. Han var inte planerad, har Jessica sagt till Expressen och fortsatte. Han blev chockad men glad, så efter att ha pratat med Marcus kände jag mig lugnare. Han tyckte verkligen inte att jag skulle ta bort barnet. Han har ju velat ha barn och det vill ju jag också. Idag är Jessica tillsammans med Jonas Aldén, 40. Vi har ju hängt ihop nu i några månader. Vi har känt varandra sedan ungdomstiden, eller hur man ska förklara, har Jessica sagt till Expressen.